rädda boll. Men Kostić har blivit kapad. Nu hedras Ivan Torina på sitt alldeles speciella sätt här inför hemmapubliken. Carlos Strandberg, det här är bra gjort. Vägen i offensiv straffområde efter ett litet eget nummer. Och det känns farligt runt unge Carlos Strandberg hela tiden. Redan gjort sig ett namn här i Allsvenskan sedan han kom tillbaka. Ja, han är så stor och stark och här visar han det också. Stannar upp mitt framför en löpande Kallisert, hur det är som springer in i honom och försöker undvika det. Jag ser att alla Kim står på.